tredje ölens prisdiskriminering hos ett monopol med samma förutsättningar som vi hade förut när vi tittade på Unizonas prissätt, så ser vi då att vi har då en marginalkostnadskurva som jag i det här fallet antar vara 0,5Q. Och så har vi en efterfrågekurva för grupp 1 som är då den inversa efterfrågan är P1, lika med 100 minus Q. Vilket då ger oss att marginalintäkten är 100 minus 2Q, för den är ju dubbelt så brant som efterfrågekurvan. Och sen hade vi grupp 2 som hade då en efterfrågekurva som var 50 minus 0,5Q. Vilket då ger oss en marginalintäkt som är 50 minus Q. När vi tittade på den unisona prissättningen, då summerade vi efterfrågekurvorna till marknadsefterfrågan. Men i det här fallet, när vi då går direkt, vi känner till att vi kan gå direkt på tredje gradens prisdiskriminering, så kommer vi då förstås inte ha något intresse av en marknadsefterfråga. Utan företaget kommer ju gå direkt på den marginalvillkor som är giltigt för att maximera vinsten. Och då kan vi då konstatera att i intervallet här då mellan 50 och 100 pengar så har vi då den marginalintäkt som ges av grupp nummer 1. För i det intervallet så är det bara grupp 1 som är villiga att köpa. Men när vi då sen tittar för priser och pengar under 50, från 50 och neråt, ja då kommer vi få ett växelspel. Vi kommer kunna sälja nästa enhet hela tiden till en av den grupp som är villig att betala det högsta priset. Och därmed så kommer vi få då en horisontell summering av individgruppernas marginella intäkter istället för efterfrågekurvorna. Och då ser vi här då att den horisontella summeringen gäller då från 50 pengar och neråt och ges då av 66,67 minus 2/3 Q. Och i det här fallet så ser vi att nu får vi ingen sån här hopp i marginalintäkten som vi hade vid underzonprissättning. För nu har jag summerat marginalintäkterna direkt. Och därmed så får vi en entydig lösning att den sist producerade enheten kostar för företaget identiskt lika mycket som den ger i intäkt från de här olika konsumentgrupperna. Så därigenom så får vi då den totala kvantiteten given sådär. Fördelningen av det här, ja det får sig av att vi ska försöka få ut så mycket marginalintäkter som möjligt. Så vi kommer att fördela produktionen så att vi får en marginalintäkt i respektive grupp som är identiskt lika stor. Och den ska vara då identiskt lika stor som marginalkostnaden för den sist producerade enheten. Det ska alltså inte spela någon roll vilken av grupperna som köper den sista. Den ska ge en intäkt som är exakt lika stor som kostnaden för att producera den Q-totalte enheten Q här. Och då ser vi då att i grupp 1 så kommer vi att köpa enligt den blå punkten och i grupp 2 enligt den gröna punkten. Så då får vi kvantiteten Q1 där och så som vanligt får vi gå upp till efterfrågekurvan och läsa av priset P1. Och på samma sätt så gör vi för grupp 2. Vi går från den gröna punkten ner till kvantiteten och sen upp till efterfrågekurvan. Och konstaterar nu att vi får priset P2 och kvantiteten Q2. Och räknar vi på det här så visar det sig att Q2 plus Q1 är identiskt lika stort som Q totalt. Och därmed så får vi fram då det vinstmaximeringsvillkor som gäller för tredje gradens prisdiskriminering. Marginalkostnaden ska vara lika med MR totalt för det ger den totala kvantiteten. Och sen har vi då att det ska fördelas så att vi har samma marginalintäkt i bägge grupperna. Så att MR1 ska vara lika med MR2 och det ger då fördelningen som är lika med Q1 och Q2 i det här fallet.